Och besikta den och inget funkar på baksidan, på höger sida bak. Och så sa han, ingenting funkar, och de började skriva och grejer där. Och gud, men han såg så jättebekymrad ut. Men är det inget som funkar? Det var jordfis, ja. Och så stoppade jag fingrarna i där, då var du helt sönder glaset. Så jag petade lite, då hoppade igång alltihopa. Åh, han blev alldeles ny. Nu måste ni prova igen! Prova med de andra gubbarna.